Hej på er allihopa. Vi ska alltså göra ett maskulint mixed media-kort. Mixed media behöver ju inte vara jättemycket klet och kläd och gesso och svart gesso och så här. Mixed media, det är blandade material. Och här har vi lite tyg eller cheesecloth, lera, hjärta, metall och så papper. Så det ska vi göra idag, bland annat. Papperna jag kommer att använda, det är 13 Arts, Conversation on Train, och det här heter Ticketmaster. Och det som är så bra med detta, det är att liksom motiven är att alla håller kanter. Så det kan liksom inte bli fel. När man skär, hur man än gör, så blir det bra. Och sen är det lite etiketter, nej, biljetter. Och de är här. Också från 13 Art. Grungy Walls, postcard, A4. Jättefina papper tycker jag. Och sen har jag ett kraftfärgat cardstock, Basil. Och sen använder jag mig av en svart kortbas och tillhörande kuvert från Kaiser Craft. Jag tycker det är snyggt med svart kortbas. Men man kan ju använda, har man en vit kortbas så kan man ju sätta svart kardstock lite ovanpå. Så det är en vit ram och sen kommer svart kardstock. Ska vi lägga det så där så vi ser. Och så har jag gjort i ordning här. En kort paus. Nu gör jag ju på ett A6. Gör man det på ett större så skär man till den storleken. Jag skur till kraftfärdig kardstocket så det blir en liten kant runt om i svart, för det tycker jag är snyggt. Och sen ska jag använda bokbindarlimmet och dubbelhäftande tejp. Jag gör ju så, om ni har sett på YouTube när jag gör kort, så det som kommer närmast kortbasen, där använder jag tejp. För tar man blött lim så kan det mycket väl vara att det syns lite bubblor på insidan, och det vill inte jag. Så jag börjar med att sätta dubbelhäftande tejp på den kraftfärgade kardstocken. Se om vi får bort detta här. Ja. Annars är det sånt här som kan inträffa när man ska göra det sådär fint på Facebook. Att man får inte bort skyddspappret på tejpen. Titta, jag skulle inte sagt så mycket. Så. Men de som känner mig och vi har gjort albumkurser och sånt, så jag litar ju inte på tejp. Så det blir lite dutta så här med lim. För släpp på tejpen efter ett tag, så är det i alla fall lite lim som håller dem. Men de små grejerna kommer inte till att synas på insidan. Nu ska vi försöka få en jämn ram runt om. Och sen är pappret där från 13 Art. Jag behöver ju ha lite. Vi
se här, lite distress. Då är det Gather Twigs. Den är den här lite mörkare. När jag distressar papper som är, se här är väldigt mycket på den sidan. Då går jag lite in så att det inte syns att man har skurit pappret utan att motiven liksom fortsätter. För det är ju inte bara kanterna, man kan inte stressa, det är ju in på sidorna också. Ser någonting. Nu går det bra med lim, men inte allt för mycket, men bokbindarlimmet är ju bra. Det blir ju liksom, det blir inte bubblor av det. Ska vi se här. Ser någonting. Sen har jag en sån här lös metalltopp så det blir ännu mindre sträng med lim. Så. Nu kan ju den lägga sig där och vila lite. Och så ska vi prata lite om hjärtat. Hjärtat har jag gjort med en, nu ser ni inte ett dugg. Om vi gör så, ser ni bättre då? Det här är alltså en form från Stamperia. Och jag har gjort det då med lera. Från Bright and Light FMM Funcraft. Väldigt trevlig lera. Speciellt om man har bekymmer med sina händer. Så är det som, ja, vad kan det vara? Pajdeg, knappt. Vetedeg. Den är väldigt så här enkel att jobba med. Torkar, man behöver liksom inte värma den i ugnen eller sånt där, den lufttorkar. Och det är den där uppe jag har gjort och den här har jag gjort tidigare då. Och där är sådana små fina blomrankor så det blir väldigt vackert i hjärtat. Nu ska jag bara stoppa ner den i en sån här påse. Så att den inte torkar till nästa gång jag ska använda den. Och så kan vi lägga undan dig. Och nu ska vi ha lite färg på det där hjärtat. Och då har jag Dina Wakelys akrylfärger. De är ju lagom flytande. Det är lättare. Annars, har man tjock färg kan man ju blanda ut med lite vatten. Så det är Ruby i rött. Och sen är det Amber. Det är lite sådär brunt. Så, om vi börjar med rött och så har jag det Fina Bärs pensla. Och det här är liksom bara till att jobba in färgen. Det är första lagret detta här. Lite på kanterna sådär. Det som är bra med den här leran också det är att den är så lätt. Så att man kan ha den på kort. Vissa leror som kan vara väldigt trevliga att jobba med, men de kan vara lite tyngre.
Och det är ju inte det man vill ha kanske på ett kort. Det passar bättre på en canvas eller något sånt här. Tycker jag. Många vill ju skicka sina kort också. Och då behöver man ju inte ha för dyrt porto. Så, nu har jag täckt den någorlunda. Tar vi lite av den bruna amber, så tar vi det här runt kanterna så att det blir lite skugga. Och hade jag nu gjort den här på YouTube så hade jag sagt till er att så får ni lyssna på lite musik. Men nu är det ju live och jag tänker inte sjunga. Annars hade ju det varit en variant också. Så kan vi ta lite, nu har jag lite brun på penseln så vi kan. Så tar vi lite rött sådär. Så tänker man, nej, det blir alldeles för mycket mörkt där. Då kan man ta en våtservett och så torkar man bort det lite sådär. Lite försiktigt. För leran är ju mjuk. Så detta kan man, detta hjärtat nu med färg och sånt, det kan man ju liksom göra hur mörkt och morigt man vill. Jag tror nu det räcker nu, känns det som. Så, lägger vi undan det. Lite grann. Så då är det torrt. Och sen har vi då White Gold vax från Fina Bär som jag absolut inte kan leva utan, så är det bara. Och nu ska jag med lätta rörelser, inget tryck utan liksom bara röra det över så här så att jag noddar de här fina blomrankorna som man har fått fram i formen. Man börjar försiktigt, sen kan man ösa på lite till om man tycker det. Och så kan vi ta lite på kanterna så där det liksom ses, när slitna saker blir ofta slitna först på kanterna. Så. Det ser väl bra ut, tycker jag. Det är Antoinettes favorit, den luktar så gott. Ja. Där var den. Nu ska jag torka av med en våtservett. Så jag inte får vax överallt.
kan den ligga lite så där. Vi ska se här. Om ni ser på originalet där, så är hjärtat där ju. Och så har jag en metall. Och när jag gjorde mitt hjärta, alltså nej, mitt kort, den, så är, det ser ju snyggt ut, men det liksom försvinner ner i bakgrunden. Så då tänkte jag lite cheesecloth. Ostduk. Kan ju vara snyggt bakom, men den kan ju inte vara vit. Så vi får hitta den här. Vintage foto. Och så bara duttar jag färgen. Det är ju vanligt att man kanske tar till stressen på en sån här någon stick och sen så lite vatten och så drar man den här kikplåten i det. Men jag har märkt när man gör det så är det känsla av att detta blir styvt. Och det är kanske vad man vill ha emellanåt. Men inte alltid. Ibland vill man ha det lite fluffigt. Så. Ska vi se här. Och då tänkte jag, ja men då lägger jag den så. Och så hjärtat på. Och så den där. Och det funkade ju bra, men fortfarande var det någonting att det liksom inte stack ut. Så tycker jag att den blev lite för stor. Så då klipper vi väl till den lite sådär. Så. Då kom jag på en annan sak. Bokpapper. Jag har ju ett gammalt tysk-svenskt lexikon. Jag tror det är rätt så säkert med orden. Och jag vet att några vet vad jag pratar om nu. Men. Och sen brukar jag också sätta texten upp och ner. Fall i fall. Det är något dumt. Men jag tänkte tysk-svensk lexikon. Ett gammalt. Det kan inte bli så mycket dumt på det. Och så. Och så den. Och så den där. Nu händer det någonting. Och så vill vi ha lite vintagefoto där också. Upp. Så någonting. Upp och ner var det. Så. Den där. Och så hjärtat. Antoinette frågar vad du kommer att använda för att klistra metallen och den tygbiten med. Bokbindarlimmet. Faktiskt. Man är ju van vid att använda lite kraftigare gel till metall. Men denna här är ju inte tung. Den metallen. Och bokbindarlimmet håller det bra. Alltså, jag kan inte få bort detta här. Så, bokbindarlim. Och nu, om ni ser på de här två så är de ju fina. Men, de biljetterna där, de hjälper till att lysa upp det. Så två biljetter.
som vi också bör distressa lite. Så att de inte ser så nya ut. Men här tar jag liksom det bara på kanterna och så viker vi den lite så där, för där hade vi ju blivit distressat om det hade varit på riktigt. Och så tar vi den där under. Nu känns det faktiskt som att jag kan börja limma ner alltihopa. Så. Sen är det lite så här, om man har... Nu ska jag ju täcka mycket av bokpappret, men annars om man har tunna papper och sätter lim på, så är det risk att det syns ovanpå sen när man limmar ner det. Så tar vi den här. Ska vi ha koll på läget här. Den där. Och det räcker ju att vi sätter lim här, så håller det nere cheesecloth-en. Här kan vi ta lite mer. Så. Ja, vi skulle göra den först ju. Ja. Den här metallgrejen är bra alltså, när man ska ta sånt här smått. Det allra mesta lim man använder torkar ju genomskinligt. Och är man osäker så är det sån där sak som man kan testa på en bit papper, så vet man ju det till. Så. Och då sätter jag den där, så, och sen tar vi hjärtat och så sätter vi den där, och sen så det som kan vara nu med att man använder bokbindarlimmet och inte något kraftigare lim, det är att det kanske tar lite längre tid innan det fäster. Den är väldigt snygg den där, men jag tycker jag klipper lite så. Så. Och bara för det är maskulint, så är det ju inte så att man inte kan ha en rosett. Och när jag gör mina såna här, så tar jag snöre. Ungefär som vissa knyter sina skor på det här viset. Att man gör två öglor. Och sen så gör man en rosett. Får man hålla på lite så att det blir snyggt och jämnt. Så någonting. Där sätter vi den. Så någonting. Och sen har vi de här plastpärlor, som är som är platta bak. Och det är också jättebra när man gör kort, just med tanke på vikten. För en kortbas ska ju också kunna hålla det som man sätter på det. Med dekorationer och sådär.
då var det klart. Ja, två fina kort, maskulina. Men jag är ju sån att jag kan ju oftast inte låta bli och göra fler när jag ändå är igång. Men det är ju inget roligt om man liksom ska se samma sak igen. Samma kort, fast jag har ändrat dekorationen. Det är samma papper. Men så har jag gjort en sån här gammal klocka istället. Och det är en annan form. Nu ska vi se vad vi har den. Nu får vi ta det kraftfärgade igen. Det är den där. Det ser ut som en sån här herrklocka. Som de hade i fickan på västen. Den är också trevlig, den här formen. Jag har använt den ramen, har blivit jättefin. Lite kugghjul och så. Det är ja. Ja. Det övre är 13 arts, Conversation on Train, Ticketmaster. Och det ser ut så här, ett A4-ark. Jag tror Jessica har satt upp en länk i kommentaren någonstans. Och sen de här etiketterna, biljetter, det är de jag använder. Det här är jättefint, man kan använda hur mycket som helst. Och det är pappret, vad som jag sa i början, att motivet är liksom åt alla håll och kanter. Så man, det kan inte bli fel när man skär det. Så. Och jag har gjort precis likadant som jag gjorde med hjärtat. Samma färger. Dina Wakelys. Och samma vax. White Gold. Så. Nu sätter vi tejp. Thank you.
mesta som ska liksom synas, det är att jag sätter inte rosetten här nere, utan jag sätter det liksom ihop. Lite ovanpå vartannat, allting syns. Men alltså allting nuddar varandra åtminstone. Då ser det mer, då behöver man inte ha så mycket dekorationer, för det blir mycket i sig alltså när man tittar på det. Jag hoppas att den är rak. Så. Och också lite såna här plastpärlor. Lika men ändå lite olika. Så det var tre. Men jag kunde inte låta bli. Jag var tvungen att göra ett till. Jag ska ta fram det. Ser det ut. Fyra sådana där små metall, bit papper och en rosett. Men nu har vi hjärta och vi har klockor. Men om man inte har någon sån här form och inte tycker om det här med lera kanske, vilket är en konstig tanke, men då finns det ju papper. Och detta är från Reprint. Och jag använder det jättemycket just till maskulina. Alltså de här tre bilarna kan det bli bättre och den är jättefin. Så Reprint Cutouts Vintage Transport. Det är lika stort som kortet. Men om man gör ett större kort så kan man behålla det på det viset. Men man kan ju klippa till det så att det liksom passar. Så det har jag gjort. Men vi börjar från början igen. Kortbas. Kraftfärgat. Här. Nu ska vi ta lite black soot. Tyckte jag hade en.
som ni ser här var svart ram runt om. Och där är lite kvar när jag klippte, så är det ju svart där och svart där. Så då får vi fylla på lite så här. Så det inte ser ut som att, att man har klippt bort någonting. Så kan vi ha den där. Men om jag tar lite vax på metallen så kanske den, alltså det är väldigt mycket guld på hjärtarna och så här, men här är liksom inte mycket mer, men det är väldigt guldigt i fönstret. Jag tänkte vi testa. Likadant försiktigt så man bara liksom nuddar. Tycker det är så roligt med de här vaxerna. Det är roligt på mixmedia och det är roligt med när man gör ett hjärn och så här. Och till och med på kort. Ska vi se vad som händer. Titta så fint det blir. Det tyckte jag blir jättefint. Och sen ska vi ha en sån liten. Kan vi sätta där nere så. Då limmar vi. Då var det kortet klart. Så var det. Och där har vi det. Och det har vi där med hjärtat ursprungligen. Då har vi haft en live. Och jag klarade det utan allt för mycket konstigheter. Och jag är jätteglad att ni har varit med. Och jag hoppas att ni gör lite kort. Och gör ni det så kan ni ju alltid ladda upp ett foto i ett inlägg. Här i gruppen på Skaparlustens kreativa vänner. Det är alltid roligt att se vad ni hittar på. Och inspiration vill ju alla ha.
Och det är roligt att dela med sig. Så, tack ska ni ha för idag. Hej då!